världen låg, lika berg heller på. Men där över går minnet med vinden så svalt, och det minnet är allt som är kvar. Vilken otrolig nivå! Linnea och Chris. Jag måste sätta mig. Det här var riktigt, riktigt, riktigt hög nivå. Det var, ni var så samspelt att det kändes som de var First Aid Kit-systrarna ett tag. Oj, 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 oj. Och så Björn Dixgård som ska bära upp. Han är en av världens och Sveriges bästa sångare. Sköter det så jättebra, Chris. Linnea, tack för ett bra val. Vad kul att du och alla andra är här, vill jag bara säga. Mycket, mycket härligt att ha de gamla idol-deltagarna. Verkligen. Väldigt folkligt, mysigt och fint framträdande. Ni passar perfekt ihop. Vilken duett. Alltså det är, jag vet inte, det är varma känslor som fylls i kroppen. Ah. Det är en ganska ovanlig känsla jag får ibland här, Bagge. Jag tror det här är känsla. Har du också fått ja, det är jättegymande. Det har jag inte tycker om så mycket. Jag måste bara säga så. Jag vill tacka Gud för att han skapade Idol och att han såg till att jag fick sitta i juryn. För det här är så löjligt härligt. Att det här varumärket kan ta fram så här många fantastiska artister. Och det här gick rakt i min hjärta. Jag ska hem och lyssna på den hela kvällen. Alltså jag skulle säga så här. Gustav Fröding som har skrivit texten till den här, en av husguru när jag växte upp och så reciterades livligt. Hade det här varit sån här typ av sång då på FNL-protestmarscherna när Fröding var som hetast, då hade det varit ett halleluja-moment att vara där, kan jag säga. Tack så mycket.